Hej! Så Georgiana Sakia heter jag. Och jag ska bara ge lite bakgrund och prata om vad det underliggande syftet med den här satsningen är. Så jag jobbar på Statens konstråd med ett jättespännande regeringsuppdrag som kan sammanfattas som stärka konstorganisationer i syfte att främja samtidskonstens utveckling och spridning. Och jag vet inte hur många av er känner till att Statens konstråd har fått en breddad instruktion 2019. Så från att ha framförallt producerat offentlig konst när staten bygger och ansvarat för konstkollektioner på statliga myndigheter har konstrådet fått en tydligare roll när det gäller kunskapsutveckling och spridning om offentlig konst och en tydligare främjande roll när det gäller samtidskonstens utveckling och spridning i hela landet. Och detta främst med fokus på konstaktörerna. Och det är det här främjande arbetet som jag ansvarar för på Statens konstråd. Så med andra ord handlar uppdraget om hur kan vi stärka konstaktörerna för att hela konstfältet ska utvecklas. Och detta innebär alltså att jag arbetar inte bara med offentlig konst, som resten av myndigheten, utan hela konstfältets utveckling. Och det är viktigt att poängtera eftersom mitt perspektiv är alltid konstaktörerna, även när jag lyfter frågor som berör den offentliga konsten. Och när konstrådets uppdrag utvidgades 2019 tänkte vi, låt oss se hur det ser ut i fältet när dessa två till synes skilda aspekter av samtidskonsten möts. Vad händer när konstaktörerna arbetar med offentlig konst? Vi vet ju att i många kommuner ligger 1%-uppdraget på den lokala konsthallen. Vi vet också att tjänstepersonerna på kommuner och i regioner handlägger ibland både offentlig konst och konstaktörerna som får verksamhetsstöd eller projektutvecklingsstöd. Och vi vet att det finns många konstaktörer, både fria och i offentlig regi, som med utgångspunkt i konsten väljer att jobba utanför de institutionella väggarna. Och tillsammans med nätverket Krister, som är ett nätverk av små och medelstora konstaktörer i hela Sverige, gav vi i uppdrag till Helena Selder, som till vardag är konstnärlig ledare på Baltic Art Center på Gotland, att göra en kartläggning av hur just konstinstitutionerna arbetar med offentlig konst, både inom 1%-regeln och när de själva initierar konstprojekt. Så vi tittade på hur beslut fattas, vilka konstnärliga praktiker ryms, hur arbetet organiseras, alltså hur strukturerna ser ut, relationen till politiker och tjänstepersoner och så vidare. Och det var mycket intressant att se när Helena presenterade rapporten att de lokala konstinstitutionerna spelar en jätteviktig roll för att lyfta konstens betydelse för gestaltningen av våra gemensamma livsmiljöer. 2018 röstade riksdagen igenom med brett politiskt stöd det som kallas för politik för gestaltad livsmiljö. Och det är det Lena From kommer att berätta mer om strax. Men jag kan bara säga att tanken med den här politiken är att arkitektur, form, design, konst och de kulturhistoriska värdena ska spela en ännu viktigare roll i gestaltningen av våra gemensamma miljöer än de gör idag. Och nu läser jag från proppens första stycke att dessa discipliner ska bidra till ett hållbart, jämlikt och mindre segregerat samhälle med omsorgsfullt gestaltade livsmiljöer där alla ges goda förutsättningar att påverka utvecklingen av den gemensamma livsmiljön. Och den här rapporten som Helena Selder skrev visar på att de lokala konstinstitutionerna redan gör mycket av den som den här politiken förespråkar. Och med denna kortfattade bakgrund ville vi under Samtidskonstdagarna 2020, när vi förhoppningsvis kommer att vara på Vandalorum i Region Jönköping, lyfta frågan om konsten och konstaktörernas framtid i politikområdet gestaltad livsmiljö i ett större sammanhang. Så på Samtidskonstdagarna samlar vi olika intressenter på området och tillsammans tänker på vad konst och konstaktörer kan göra för att få en mer framträdande roll i arbetet med detta politikområde. Och en möjlig fråga att jobba med till exempel är hur samtidskonstnärerna kan bli en möjlighet att ändra synen på fältet och dess aktörer, både fria och institutioner, från några som behöver stöd till några som är en viktig resurs för samhället.
En annan fråga är hur vi kan skala upp konstnärernas och konstaktörernas mandat i politikområdet. Och för att kunna designa en så bra process som möjligt har vi öppnat upp för att arbeta med skapande. Sen 2018, när konstrådet började arrangera samtidskonstdagarna, har vår ambition varit att trappa upp den medskapande aspekten så att ni som deltagare är med och skräddarsyr innehållet och agendan och har ett större erfarenhetsutbyte, men också skapar tillsammans den förändring som behöver ske för att konstaktörerna ska stärkas. Och i år tar vi ännu mer höjd för detta framväxande arbetssätt och bjuder in till en workshop nästa vecka hur vi knådar fram det mer specifika innehållet till samtidskonstdagarna. Och vi har en arbetsgrupp, eller en kärngrupp, med både självorganiserade konstaktörer och tjänstepersoner. Ni ser deras namn på sliden, och deras roll är inte att kurera programmet som det har varit i tidigare upplagor, utan de förbereder processen och arbetar mer konkret med samtidskonstdagarna, sorterar i frågor, kommer med input, reflekterar och så vidare. Och vi har hjälp av Kajsa och Jesper som processleder arbetet. Och jag låter dem berätta mer ingående om hur denna framväxande process är tänkt att se ut i nuläget. Just. Tack. Och den bild som ni ser nu är en enkel illustration av processen, som Johanna sa, att den här blåa, den här kärngruppen som representerar av det här under strecket, vi har träffats under våren och den och kommer att träffas både. Ni som är med i kärngruppen kommer vara med i workshop och under samtidskonstdagarna, men också mötas emellanåt och hjälpa till att lyssna. Och de här blåa första bilden är just den här uppvärmningen vi har. Ju mer vi kan komma in i både teknik och tema, ju bättre kan vi alla vara närvarande i workshopen som är 20-21 april. Och tanken där är att vi också kan börja, det, så fort man börjar prata om frågorna så är det ju lätt att man vill lösa ut dem eller vill dyka direkt in i dem. Men tanken med den här workshopen den 2021 är att också hitta vad är det vi vill fokusera på under samtidskonstdagarna i höst och vad kan vi börja luckra upp och på vilket sätt, så att vi kan tillsammans se vad och på vilket sätt kan vi göra samtidskonstdagarna ännu mer värdeskapande för fältet och aktörerna. Och så finns det också en möjlighet för olika initiativ och arbetsgrupper att börja arbeta, att utveckla och se olika trådar fram till samtidskonstdagarna. Och till stöd till det så har vi öppnat upp en Facebookgrupp. Det är inte alla som är med i Facebook, men det är också en av de plattformar som det är lägst tröskel att komma in till. Så när vi har tittat på vilken plattform ska vi använda, så är det den som är enklast. Så då kommer Facebookgruppen både vara en sån som vi kan dela tankar från de här workshopparna. Igår fick vi tips om rapporter som är bra för regioner, aktörer att läsa. Så där kan vi publicera, och när jag säger vi så är det alla som är här. Vi kan publicera, ställa frågor, ha dialogen och börja samtalet redan nu. Så det är en längre båge, precis som Johanna säger, och det är inte en mindre grupp som bestämmer vad som är relevant för att göra samtidskonstdagarna till de mest värdeskapande för både temat och för fältet. Utan det är med den ambitionen vi jobbar på det här sättet.